vinna kriget. Här finns inget krig. Erkänn att du är rätt! Nu är det här vi ska bo, och så är det med det. Alla behöver vänner. Inte jag. Jo, speciellt du. Den här gården är vår, och den andra, det är Omars. Och vi hatar varandra. När vi är på skrattladan, då får de inte vara i närheten av den. Och om man bryter mot den regeln? Då straffas man hårt. Hårt som fan. Shit! Dennis! Vi är i krig. Det kanske inte känns så, men det är vi. Vi har en fiende. Vem är du? Ett område som vi slåss om. Ni måste få dem att bli rädda för vad vi kan göra. Du får en chans. Det är allt jag behöver. Alltså, vad är det här? Jag har fått kompisar. Så det blir bra soldater eller inte? Jag vet vad du försöker göra. Du försöker ta makten ifrån mig. Jag vill vinna kriget. Här finns inget krig. Jag ser att du är rätt! Den rör sig. Vad ska ni med den till? Vi ska göra bomber. Kan du snälla berätta vad du håller på med? Vi kommer i princip att utplåna varandra. Förstår ni det? Ser det ut som ett skämt? Omar ska pissa på sig av skräck. Jag vill bara att du ska veta att jag finns här för dig oavsett vad som händer.